Varför? Jag skulle man inte få så? Ja. No, någon kan bara så. Du tog bort alla mina saker. Men tryck på wake up då. Nej. Ja, ni hade hela konversationen. Jag sket bara i det. Men vem är det som fick? You woke up. Mm. Vän också, jäveln. Så jag ska åka till vän också. Sluta. Jag blir mobbad i sängen. Varför blir inte han bli sån här gubbe? Jag är en arg gubbe. Hur funkar? Varför inte han ta jobbet för? Han vill alltså, inte. Han vill vara arbetslös. Vill han komma in på alltså, jag har inte så jävla mycket iron så jag tror jag behöver... Du måste göra ett skor igen. Vill någon komma in på byggskärmen? Jag tänkte skjuta lite på papper. Ja ah, just det finns en byggskärmen också. Vad är Puffin? De letar efter en annan. Alltså pathfindingen är det där att AI:n som berättar det här ska du gå. Så. Ge mig något bra nu. Jag står ta bort alla andra. Sen kan det också vara vad står den på och vad står den i? Står den i något? Det står en trapdoor. Mm. På en trapdoor. Inget annat. Oh, jag är inte kreativ, dålig server. Piston Fett. Extender. Men det ser fult ut. Ja, okej. Okay. Uh-huh. Uh-huh. Jag är ju bäst okay. Redstone. Det uh-huh. Sen behöver jag vara elak mot den. Aha, okej. Okay. Jag ska mörda honom, okej, okay, okej. Okay. Aha, okej. Okay. Okej, okay, mörda Sebbe, okej, okay, okej. Okay. Bra. Du tycker att ni kan vara lite tyst där? Ja just det, du dödade draken eller? Jag hade dödat draken, jo. Eller ja, vi... Några hjälp. Vi mördade draken. Ja just det. Vi mördade draken. Ja, den håller på att tala till mig. Oh! Just det, tvärt. Jag hörde allting. Att Sebbe har varit en elak person och behöver en oj. Donering på 500 bits. Han tar lite drakiska. Jag kan få bara 500. Hur mycket är det? Det är... Vänta, vänta. Jag vill kolla en sak. Jag har dragat... Tyst! Ganska nära mig. Jag har tagit bort mig kundet. Så mycket skit inte ut. Bort. Massa twilight. Du. Ja. Jag får inte smälta det. Va? Det är lite svett om ben och grejer. Har lite panik. Alltså. Jag har gjort den mest onödiga saken i hela världen alltså. Vad har du nu gjort? På byggservern. Dödade du en papegoja? Dödade du en papegoja nu igen? Titta, jag har gjort en jävla contraption här bak som bara puttar ut ett block i en sekund så man kan hoppa upp. Okej. Okay. Det här är en onödig sak med någon som... Alltså på riktigt, det är bara så att den pistan på riktigt alltså. Alltså... Och du sa... Alltså. Du sa ingenting. Du sa ingenting i chatten som hände just i Sebbe. Twilight är lite sjuk. Jag hittar bara damm bakom min dator och ingenting annat. En jävla massa damm! Vad var det? Vad vänta, va? Vad jag missade? 1000 bits! Det är annonstags. Jag har tagit annonstags. Vem fan var det? Så, Dogge och Blast. Pisa, så... Vem döda papegoja? Vem döda papegoja? Alltså... Alltså... Det är varken flä... Det är... Enda som jag... Ja, visste ni? Att jag har ännu 500 bits kvar. Kappa. Men sprider ni dem till? Kan du gaffla? Han spelar en liten högtalare och en liten meny. Så man kan spela... Så nu gör vi så här. Ja. It's me. Ja, vad har jag missat då? Vänta, jag håller på att fissa saker. Sebbe på Max. Okej. Han. Så. Yes. Yeah. Jag håller på att fixa villagers till mig.
Ja. Så jag bara, hur många villager vi har fått här i farmområdet? Ja, jag tog en. Nej. Nu kommer de börja breeda igen, tror jag. De måste sova först. Ska vi se? Jag sova. Men du måste, du måste sätta in mer sängar. Ja, jag såg det. Vad har man lägg missa? En donering. En jäkla massa. En jäkla massa. Massa med bits. Varför är det en till portal här, Sebbe? Som någon kunde. Ja, men nu är vår nya portal uppe i luften. Varför då? Var det för annars den här nere pathfinder till bläckfiskfarmen? Bläckfiskfarmen. I see. Men också bläckfiskfarmen har en också, men det måste bygga en till grej. Men det funkar bläckfiskfarmen nu? Ja, men det funkar bara man helt själv inne typ. Kommer man lägga att gå live idag, eller? Ja. Fast senare. Okay. Typ 10, 11. Hur mycket guld har vi fått? Okej. Okay. Det är inte mycket, men skit med. Ja. Hittar min andra, alltså jag har så många sjukhus på scenen överallt. My name is Dumbledore. My name is Dumbledore. And I'm the headmaster of this fine establishment. Och jäklar vad de breedar nu, Sebbe. Det är en miljard villager här. Nej, men det är en iron golem här. Jag vet inte hur jag kan göra. Men jag kan döda av lite iron golems. Det är lite iron golem. Det är en villager vi får ta ut. Nej, men nu sker ju bebis, de springer ut. Det är inte bra. Ja, hur ska du göra det här, hade du tänkt? Nej, det vet jag fan. Catch the child. Okej, så jag bara stängde för. Så får du sätta dit, vad heter, raisen igen. När vi ska ha en till. Det heter rälsen. Ja. Vi ska använda de svenska termerna. Okej, nu ska jag döda av lite... Sluta åka tillbaka! Jag vet inte vad jag gör. Jag bara håller på att sortera saker. Från huset. Ah, Twilight in. Ja. Och du märkte det nu först. Det är sådär. Man tittar inte. Man är så van att man inte ser en Twilight in. Du står och skakar. Du försöker bli någonting med livet. Du ska inte läsa videos. Jag har en fisk, tralala. Jag kom just på att jag har Pepsi här bredvid mig. Oh. Så jag kan dricka det. Men jag vill ta en bebis. Någon vuxen man. Nej, inte stor troll. Jag fick en stor. Åh, nu är en iron golem där inne också. Oh my god. Jag vet, de är lite överallt. Nu kanske jag för... Vad? Manic. Vad? Manic. Kolla, får jag kolla på dig? Du är en japansk fisk. What? I know! What? Sån där fisk har jag i mitt akvarium. Du vet sån där japansk fisk. Det är mal. De äter alger. Ah. Svart mal. Jag trodde att du hade flundra. Nej, de är... Jag skulle ha flundra i mitt akvarium för. Inte vet jag, de är roliga, de är sådana där... Nu ser jag lite speciellt på tab. Jag har sett sådana med hjälm på förut. Tänk dig att... Ja, flundrar, de är roliga, de är sådana platta saker som flyger omkring. Sebbe, ja det är 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ja det är typ 10, 11 små barn. Nej, och det är, det är ännu mer. Holy shit. Det är för många. Det är så roligt när det står Twilight Dragon, så står det 1000. Senaste bitare. Hur ska jag för den här personen inte ska rymma nu då? Stäng in den i en bur. Och lås den. Och kasta bort nyckeln. Problem solved! Inget sjungande med lägg. Det blir copyrightat på YouTube. Varför har du 1 miljard stone pickaxe? Men
Det är stompiga stonyxor. Jag ska bygga ett stort trading hall. Ja, var det inte Sebbes idé? Ja, men med bara böcker. Och så ska det stå skyltar för varje bok. Ja, det ska bara endast böcker. Okej, jag måste hämta ett block. Du kan bygga ut det du har. Nej, men det är konstigt. Bygg av mitt då. Ja, men jag ska bygga av mitt. Men bygg du typ borta villagen typ. För jag ska bygga ut mitt. Jag ska bygga liksom ungefär tre rader har jag tänkt. Ja, men Sebbe, vet du vad jag ska bygga mitt? Borta? Längst här, borta vid villagen här, ja. Det jag tänkte att du skulle bygga. Nästan bakom. Typ här borta. En lång rad, men alltså. En lång rad. Men först måste jag block. Det låter bra. Ja, men det är en lång rad. Och inte kort. Det är tur. Hur många fucking träd behöver jag för att kunna skaffa till mig massa tunnor? Vad är ganska glasbra. Vart är zombien då? Vart är zombien? Tralalala. Nu vet jag vandra någonstans. Tralalala. Har vi nå, vad heter det? Emeralder här? Osäker. Eller måste jag gå och trada lite? Jag tror att du måste gå och trada lite. Titta hur mycket fucking fiskar hit finns. Man kan döda dem och dränka dem och laga en stjur. Jag kan trada till lite igen. Om du sover. Ska jag sova? Ja. Oj. Vad söt! Du kan räkna 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 15, 16, 17 små barn. Det är fast små. Och jag gillar att vi tog hit typ 3 i början. Det var seriöst typ 3. Sebbe, jag tror vi får bygga ut den här strax. Men gör det nu. Men gör det, ska jag fixa lite gröt i. Lite gott i. Lite gott. Kan du fixa guld? Va? Det finns guldäpplet nu. Guldäpple? Jag behöver guldäpple. Men jag ska bygga ut. Om jag bygger guld. Du skulle sett när de hoppar upp. Oj, oh, jäklar vad det kom. Oj, nu laggar det där. Alltså, så light. Tack så sjukt jäkla mycket. Hej, alltså. Hej. Jag behöver inga tack. Det är bara... Jo, det behöver du. Många tack också. Men hur många gånger folk har sagt tack till Twilight? Det är det enda som alla... Varenda en stream som Gafla har streamat så är det alltid... Tack, Twilight. Och det är sådär, den här Twilight är ganska bra. Han måste man få in på sina streams. Man måste börja lära känna. Yeah. Det är sådär, ge till mig mål så kan du börja få in the cash. Jesus. Det är ganska mycket. Nej, det är ganska lite. Två! Två! Fyra! Två! Jag vill inte se Sebbe in pain. Det letar hemskt ut. Han bara, hemskt. Nej. Ja, ah, bra. Jag såg så förut. Oj. Rygg. Min kropp. My kroppen is hurting, yes. Så det var för första gången jag gjorde mina armhävningar. Gaffla går live när han tycker. Det finns ingen tid-tabell till Gafflas streams. Han går där innan händer. Ja. Typ som jag. Typ som jag. Kanske jag känner det ganska ofta. Alltså... Jag kan inte upp. Det gör jag inte, Sebbe. Golv är inte så bra med typ... Det jag gjorde samma till dig också. Kämpa. Va? Är det en video ute på Twilights kanal? Ja. Oj, nej, det där IP. Nej, den ska du inte få. Fan. Vilken IP? Det är krimshoj.
Den ska ni inte få. Jag har inget, han måste ändå whitelist. Jo, jo, men ändå. Gafla har rätt, jag har sagt man får inte lika ut den. Alltså först att jag typ känner lite dålig mage med det, för jag vet hur du ska tacka Twilight. Och sen kommer de göra med armhävningar. Alltså det känns som en jävla virvelvind i min mage just nu.